inviga Sverigefinalen av SCB Next Generation Cup. Mår ni bra? Mår ni jättebra? Jag heter Alexandra Viktorovic, är 14 år och kommer från Syd. Det här är jättekul, det är en kul tävling och det är alltid lika roligt att vara här. Ja, det är liksom teamkänsla. Och sen är det ganska mycket runt omkring, det är liksom fritidsaktiviteter och tävlingar och sånt. Jag vill bli bäst i världen och vinna de här stora tävlingarna och vara ute på touren och tävla mycket. Jag heter Eldin Okic och jag är 10 år gammal och jag är från region Öst. Nytt för mig, jag har aldrig varit här innan, så det blir säkert kul och spännande med tennisen. Jag vill först här bli bäst i Sverige och så. Sen så här börjar jag köra tennis Europe-tävlingar och komma till Masters slutspel där. Och sen om det går riktigt bra för mig, jag kommer in och få några ATP-poäng och sen bli topp 100 i världen. Oh!